Hej hörni, Max här. Det är dags att testa The Wiz inomhus här på Östersund Indoor Golf och titta lite på hur datan från The Wiz hör samman med datan som Trackman ger oss och på så vis också kunna visa hur jag på bästa sätt kan träna inomhus med The Wiz i en simulator som Trackman. Vi drar med en gång. Jag står som sagt här på Östersund Indoor Golf. Vi ska visa lite data i The Wiz jämfört med Trackman och utan tvekan en av de vanligaste frågorna jag fått om The Wiz är: men hur står sig den här emot Trackman? Och det är egentligen en kanske, jag förstår frågan, men ärligt talat, det är ju två olika saker. Det är som att jämföra äpplen och päron. För Trackman mäter ju vad jag gör med klubban och bollen genom impact precis när bollen har lämnat bladet. Medan The Wiz mäter vad min handled och min arm kan man säga gör genom svingrörelsen. Så även om det finns ett samband mellan siffrorna ifrån The Wiz till siffrorna ifrån Trackman så är de inte på något sätt gifta med varandra. De mäter absolut inte samma saker. Men vi ska ändå titta på de där sambanden idag och jämföra lite grann för att se, bättre förstå egentligen vad data från The Wiz kan hjälpa oss att förstå. Och jag har redan gjort en video på det vi kallar length of backswing, alltså baksvingens längd. Och jag ska ändå börja där i den här videon bara för att förtydliga lite grann exakt hur det översätts. För vi pratar om baksvingens längd, har du inte sett den videon rekommenderar jag dig att göra det innan vi tittar vidare här. Men jag ska ta hjälp av Trackman för att visa hur baksvingens längd påverkar våran club speed, alltså klubbans hastighet, och våran carry, alltså hur långt bollen flyger. Jag har min 60-gradiga wedge i handen nu och jag har med min wedge tre olika lägen, precis som jag var igenom i length of backswing-videon. Jag har min klockan 9, klockan 11 och min fulla wedge. Med hjälp av Trackman och The Wiz kan jag sätta nummer på rörelsen som är min klockan 9, klockan 11 och klockan, eller ja, fulla wedge. Men jag kan också sätta en, inte bara numret från The Wiz, men jag kan också se carry-avståndet för det numret i The Wiz, hur långt flyger bollen och de två tillsammans gör att jag utvecklar mitt närspel. Vad är det jag pratar om? Jag visar. Så jag börjar med min klockan 9 wedge. Brukar vara en svinglängd i The Wiz på ungefär 94-95 cm. Length of backswing 92 cm. 92, så lite kortare. Den här flög 31,7. Min vanliga längd om jag får det här riktigt on point, ganska exakt 35 meter carry med en 95 cm length of backswing. Men där kan vi se sambandet. Går jag då på nästa längd på backswing som är ungefär runt 114 cm. Då brukar carry-längden öka, givetvis. Och vi kommer också se att klubbans hastighet ökar. –111. –111, så lite kortare, även den, men ändå. Vi ser ökningen i klubbhastighet, vi ser ökningen i carry och jag kan hela tiden träna med hjälp av feedbacken från The Wiz. Jag ser hur långt bollen flyger här inne i med hjälp av Trackman och på så vis kan jag lära mig att nörda ner mig i min längdkontroll. Steg 3, min fulla sving, runt 124 cm baksving. –119. Så det var också lite kortare, lite dålig träff. Men som vi ser, högre klubbhastighet, längre carry. Och självklart, alla former av carry-avstånd, även på en wedge, blir beroende av hur bra jag träffar, spin i bollen och sådana här saker. Men det blir ändå väldigt hjälpande för att avgöra hur längden på baksvingen avgör slaglängd. Men jag kan ju inte bara prata slaglängd utan att prata driver. Så ännu en gång ska jag bara visa samma principer men med en längre klubba. Så jag har min driver i handen här. Jag tänkte visa er min grundläggande svinglängd, vilket brukar vara ungefär 145-148 cm. Swing speed någonstans runt 108-110 när det brukar vara. Se om det stämmer idag. 140, så lite kortare. Och därigenom också som ni ser klubbhastigheten lite lägre. Vi ser om det kanske bara var en lite obärmd sving. Vi tar en till. 142. 107,6 cm. Eller förlåt, i clubhead speed, miles per hour. Så ungefär där jag brukar vara. Men då är frågan, om jag då förlänger min svinglängd, vad händer med hastigheten i klubban? Troligtvis går den upp. Den brukar gå upp. Men vi ska se om det stämmer idag också. Se om vi kan ta oss upp mot en 55 kanske. 149. Lite högre hastighet, men sagt, svingen inte riktigt den
längden jag strävar efter, även om den är längre än min standard. Så jag kan öka på farten i svingen genom att öka längden på svingen. Men vi ser väl också om jag inte kan bomba en och köra en liten long drive swing och se om jag kan pusha den upp mot 170 cm. 170. En 70 på numret, en 13 i club speed och vi ser att även om det inte var den bästa träffen, längre sving, mer fart i klubban. Så ett enkelt sätt att se hur sambandet mellan The Wiz och Trackman ser ut. Men återigen, vi vet inte samma saker, inte på samma sätt, men det finns absolut ett samband. Det är inte bara club head speed och längden på svingen som är relevant här. Det jag också tycker om att titta på är transition i The Wiz, som du har hört mig prata om mycket tidigare. Vi kommer fortsätta göra det här och titta samtidigt på club path-siffran i Trackman, det vill säga svingspåret. För de två är ännu en gång inte gifta med varandra, men de påverkar den väldigt, väldigt mycket. Så bara för att komma ihåg, transition är alltså övergången från baksving till nedsving. Jag kan svinga ner på plan, jag kan svinga ner under the top eller under planet, jag kan svinga ner over the top, över planet. Det är de tre alternativen jag har. Inget rätt eller fel där. Det är de tre alternativen jag har som sagt. Och som sagt, de mäter ännu en gång olika saker, Trackman och The Wiz. Men här kommer jag också se tydligt hur de här hänger ihop. Så om jag visar er en swing, för spelare jag tränar väldigt ofta, klubbgolfare som har en tendens att vara lite over the top, så brukar det se ut ungefär så här i The Wiz och Trackman. 135. Så byter jag plats här så ser ni att transition där var 9 cm over the top. Alltså jag svingade klubban 9 cm utifrån mig i min transition. Och resultatet är en club path, fast ett svingspår som är 3 grader till vänster. Eller som många av er kommer känna igen, 3 grader utifrån och in. Vad vi gör igen, så vi har ett ännu värre exempel på samma miss. 13 cm i transition ger mig minus 8,4, det vill säga jag svingar klubban 8,5 grad utifrån. Så de är inte återigen gifta med varandra, de är inte exakt samma data. Men det vi kan se direkt är att om jag har en transition over the top, kommer jag i Trackman ha en minussiffra i svingspår, allt som oftast. Men givetvis kan det här problemet vara åt andra hållet också. Jag träffar spelare som har ett problem att komma för mycket under planet eller under i sin transition eller under toppen. Och då blir det oftast en motsatt effekt på svingspåret där nere, jag kommer för mycket inifrån. Och det kan se ut någonting sånt här. 5. Så minus 5 inifrån, eller minus 5 i transition innebär att det kommer 7,6 grader inifrån genom bollen och inget av dem kanske är optimalt för att slå bollen någorlunda rakt. Återigen, de är inte gifta med varandra de här siffrorna. Kan vi vara närmare noll i transition kan jag skapa både en sving inifrån och en sving utifrån. Så har jag en transition kanske minus 1, minus 2 kan jag svinga i klubban utifrån i Trackman, eller tvärtom, har jag en transition plus 1 plus 2 kan jag fortfarande få en inifrån sving genom Trackman och spela en draw respektive en fade. Men ju större mitt nummer är, min siffra är på transition over the top eller under the top, så kan vi vara säkra på att det kommer bli praktiskt taget omöjligt att svinga klubban over the top med många centimeter och samtidigt komma inifrån som här eller vice versa. Så length max swing med carry club head speed eller transition med club path är mina favoriter, så att använda The Wiz tillsammans med Trackman för att visa hur de olika delarna fungerar. Men framförallt tycker jag det kanske häftigaste här är att se hur konsekvent The Wiz är i förhållande till den data som Trackman ger. Och vad jag menar med det är att har jag en konsekvent swing med min wedge på kanske 94 cm för mig, så är club speed och carry-siffrorna väldigt, väldigt, väldigt lika hela tiden. Och det är sånt jag älskar att se från ett träningshjälpmedel från The Wiz. Samma sak med min transition, som sagt, ser jag en tydlig over the top om efter om igen, så kommer jag också se gång efter gång att jag helt enkelt kommer svinga utifrån. Det finns ingen exakt korrelation på att 8 plus centimeter är 8 grader utifrån. Riktigt så nördigt är det inte. Det blir en omöjlig uppgift att lösa. Men vi kan ändå veta om att det ena föregår det andra och på så vis ger oss det resultatet som vi har. Så att kombinera inlärning från The Wiz med datan från Trackman för att lära oss spela bättre golf under vintern är kraftfullt. Det kommer garanterat hjälpa dig att nå bättre golf framåt.
Så att kombinera inlärningen från The Wiz med datan från Trackman är så kraftfullt och jag älskar att använda det för att hjälpa golfare att förstå sin egen sving och varför bollen gör som den gör. Jag hör jättegärna vad du tycker och tänker om The Wiz. Lämna gärna en kommentar här under. Så länge för att tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.